Jo, har lyst til det. Betyr jeg klip på, ja. Se vel det. Jaha, det blir vackert det här. Vad är det du vill? Jo, jag tänkte resa lite värmen igen ett par veckor. Jag tänkte ni kunde ta hand om katten åt mig. Det finns kattpensionat. Jag fick den här Birgit. Ta din katt och dra åt helvete. Jag får förslå ihjäl den då. Ja, men gör då det för fan. Gör det då för helvete!